Jag är hos Molin Bil tillsammans med Wake, och det är norra Sveriges största BMW-handlare. Och Gustav vet jag. Kristoffer Lindahl, välkommen. Tackar. Du säljer bland annat den här M550i, inte en BMW M-bil, inte en BMW-bil, men en M-performance-bil. Jajamän. V8 biturbo. Yep. Jag tar gärna nycklarna till den här och kör söderut istället för flygplan. Det kan vi göra. Får skotta lite först. Ja, jo. Jag lovar. Jag kommer fram snabbare i den här än att ta plan och stå och visa. Ja. Gå igenom kontroll och allting. Det här är en fröjd. Jag ser rattkransen här till och med i läderbeklädd. Det är så här detaljer som man smälter för. Ja, det är inte det. Och så, drygt 900 000. Det är en bra pris för. Ja. Perfekt tills M5 kommer. Exakt. Ni ska få hit några M5 har jag hört. Ryktet ja, det säger kommer. Det är lite väntetid på dem bara som är lite tråkiga. Men de är på gång. Det är så här tillgång och efterfrågan. Ja, och just nu är det lite tunt. Jag skulle också vilja ha en M5. Men den här BMW-centret ni har här, eller handlar Molins bil. Ja. Ni är träningslokal till och med för kunder. Ja, för kunder och personal. Så att du kan lämna in service och så har du komplett gym. Ja, precis. Och en standardservice tar ju oftast kanske en och en halv, max 2 timmar om det inte är några jättestora grejer. Ja. Perfekt att kunna träna här. Och det är ingen merkostnad eller någonting? Nej. Och servicen egentligen är ingen kostnad heller. Är det tre års fri service eller? Jajamän, 3 år eller 8000 mil. Just det, eller 8000. Och sen såg jag på 7-serien, är det längre på 7-serien? Ja, det är det. Wow. Kan köpa en M760 och få fri service då i kanske i, vad är det, 5 år? Mm. Och fri träning då i 5 år. Det blir nästan ekonomi i hela. M760, 1,8 miljoner. Fri träning i 5 år. Ja, precis, det är bara... Att köpa? Ja. Ja, personligen då, vad väljer du? Jag sitter här i en M550i bakom oss och en M6 Grand Coupé. Till vänster en M2. Vad väljer du för bil? Oj, det är... Alla tre. Otroligt svårt. Av de tre så tror jag att det här är mitt favoritval. Ja, men faktum är att jag skulle nog också välja den här. För att priset känns inte iväg och du har praktiska kvaliteter. Jag vill bara ta den här och köra ner till södra Italien och sen tillbaks. Precis. Den är en fantastisk bil. Tills M5 man kommer. Tills M5 man kommer, exakt. Men vi har det jättesvårt där. Vi har så otroligt mycket modeller och motorer. Och... Men den här är ju fortfarande till salu. Ja, det stämmer. Och jag gillar ju även läderklädd instrumentpanel och headset-display. Så du har det mesta du behöver i den här. Eluppvärmd ratt. Japp. Mockaklädsel med det finaste exklusivlädret. Ja, jag ser det. Det är riktigt detaljjobbet här. Och även nackstöd är kanske standard ändå. Men just att kunna fälla ut på så här komfortnackstöd. Det är, har man väl vant sig i det så är det väldigt bekvämt. Och Bowers & Wilkins-system. Japp, som är lite upplysta på kvällen. Ja, men vi tar den, Per, så du får flyga hem själv. Kollegan får wake här. För ta planet så tar jag den här ner. Ja, trevligt ses. Detsamma. Tack. Sundsvall. Hos Molin Bil. Med en perfekt vinterbil. Över 460 hästars M550i. X-Drive, fyrhjulsdrift. En perfekt vinterbil. Tills M5 kommer. En ännu bättre vinterbil. Och det här... Se att du har... gråare, mörkare design, piporna här också. Svarta. Och så här ska ju en 5-serie se ut tillbaka från minimum, ska jag säga. 462 hästar, så den här är ju under 1 miljon, jag skulle säga att det är ett kap för en sån här bil med den här prestandan.
Bowers & Wilkins-system. Jag ska inte förvåna om det här är individual också. Vi måste provsitta. Till och med läderat, läderklädd centrum. Ja, centrumkåpa kanske är fel ord, men... M550. Vinterväder. Och inte tygmattor, utan gummimattor i den här, just nu i alla fall. Något ju logiskt. Men det här är ju, den här ratten är underbar. Alltså, markerad tumgrepp. Sydd rattkrans. Ja, det är inte fint att man verkligen börjar gilla 550 när man ser det här. Jag ser bara attention to detail. Kanske inte bra att ha vitt kontrast, som man kanske blir smutsiga, men oerhört vackert. Skulle vi ha haft Alcantara headliner på det här. Men du har ju komfortnackstöd som du ser. Nu ska vi se på underverket motorn. Vi vet ju hur en 540 går. Det här kan bara bli bättre. Du ser, det här är väldigt skönt att ha det så här på längre resor. Okej. Nya öppningar, två gånger. Lite mörkare njurar också. Här har vi, tror jag, nattkamera. Här är... kan se runt. Men här har du underbar motor som bara kan bli bättre med en femman. Så den här som vinterbil. Och sen får du frun eller flickvännen tar över. Men jag är faktiskt imponerad av hur snygg motorn är. Ser. Intercoolers, antar jag. Turborna här nere. Men det här ser ut som seriösa grejer. Det här är ju, här är inte en tråkig bil, jag lovar dig. Jag vill bara ut och köra den här nu. Jag tror det kanske är sommardäck på, då är det. Ja, men fälgarna är ju... riktigt snygga. De är inte svarta och inte kromade någonting, bara sportiga. M-Performance. Du hittar liknande M-Performance-logo i M760. Pinsamt nog lyckas jag blanda ihop det här med M760 Li. Jag tycker det påminner lite, men det som lurade mig var den här. Påminner lite om M760s frontspoiler. Kan inte sluta och titta på den här. Jag vill faktiskt ha en sån här. Servoöppning såklart. Det är något speciellt med en ny BMW. Man vet att den här kommer hålla riktigt länge. Ser hur snyggt den här matchar med den här.
Jag hade nog inte valt tonad rute bak på den här. Och jag hade haft rear seat entertainment. Och ljusinredning. Annars får jag säga att den är ganska perfekt. Den här påminner mig om M5E39s lilla bakgrundsspoiler som kom först med M5E39. Här är inte ens, här är glömt. Den här är för aktiva farthållaren. Som säkerligen på den här går ner till noll, vilket är riktigt skönt för kökörning. Här kan jag köra så himla långt med. Södra Italien är tillbaks. Så 937, det tycker jag är bra pris för den här. Utrustningen är följande. Jag ska se, vad är det som är speciellt? Anti-dazzle function. Okej, okay, ja. Ambient interior lighting, ja, det blir bra. M-aerodynamikpaket. Nu är jag för mig att det borde vara standard på den här. Exakt. Högglans shadowline, precis. Det här är... Shadowline är svart. Standard på M550. Connected drive, varför inte? Ultimate edition. 314 000. Eluppvärmd ratt, baklucka, öppning, komfort, soft close. Ah, soft close, perfekt. Ser. Perfekt. Särskilt om man har barn är det jättebra. Och sådär. Stäng sista biten automatiskt. Just det. Ja, soft close är ett måste. Infällbar dragkrucka, ja, varför inte? Glastaklucka. Sätesventilation. Varför inte? Ja, just det. Stolsvärme bak. Det är bra. Ja, just det. Instrument. Tavlan är ledbeklädd. Heliusassistent. Driving assistance plus är bra. Ja, Bowers & Wilkins. Ja, ja. Du ser. Här är ju riktigt snyggt med det här läderklätt. Det går ganska snyggt upp med det. Jag vet inte om jag hade valt det här mönstret, om du ser. Jag har valt ett annat mönster, men läderbeklädd instrumenttavla är ju ett måste. Ja. Här ser ni läderklädd på mig nästan en Porsche 911 Turbo när det är de flesta detaljerna är läderklädda så här. Den tar vi. Och det är motorn som är fantastisk på den här.